Mellan er två. Hannes
Matilda, ni är två underbara och olika människor. Det är bra. Och det berikar. Ni använder verkligen era olikheter till att hjälpa varandra. Och bli starkare. Ett och ett är ju två. Men när det gäller er så blir ett och ett så oändligt mycket mer. Att ni har hjälpt varandra genom svårigheter. Att ni har delat en massa glädje och lycka. Att ni känner varandra så väl. Och älskar. Det gör det så rätt och stort att ni nu tar steget att bli man och hustru. Fortsätt som nu. Ni är ett dreamteam. Och jag önskar er all lycka på ert fortsatta äventyr tillsammans. Och nu ska visa och bära sjunga en sång som är till er. Jag går i dig.
Thank you.